Vi filmar och dokumenterar. Vi jobbar tillsammans med Remake-bolaget som håller på att göra mosaiker, för de jobbar med offentlig konst. Och vi håller på att dokumentera deras mosaiker som de ska sätta upp i Västra Haninge då. Samtidigt som vi lär oss att redigera via iMovie och filma på ett bättre sätt och redigera dem. Vi dokumenterar en workshop som Remake-bolaget har här på Tungelstavägen. Det här sommarjobbet är väldigt roligt, tycker jag. Nu kan jag redigera och filma på ett sätt som jag inte kunde innan. Personerna jag träffat är jättetrevliga. Arbetet i sig är väldigt kul. Och man får vara väldigt kreativ, mycket så här fria tyglar. Jag trivs jättebra i den här gruppen. Jag tycker att människorna jag jobbar med är jätteroliga.